Några extra visdomsord för dig som har tittat på nybörjarserien 2.0. Som ny golfare eller mer erfaren golfare vill jag lämna dig med några riktigt bra tankar. Kör om en gång. Hej, Max Persson här på MSBGolf.se och varmt välkommen tillbaka till nybörjarserien 2.0. På sätt och vis vill jag avsluta serien i detta avsnitt, men jag vill också bjuda in till vidare diskussion och vidare intresse. Men innan vi börjar med det skulle jag vilja be dig om en liten tjänst. För att hjälpa mig att sprida ordet om MSBGolf.se till fler golfare där ute skulle betyda väldigt mycket för mig om du vill prenumerera på YouTube-kanalen. Varför inte gilla videon och lämna en kommentar här under. Alla saker är bra sätt att hjälpa mig att sprida MSBGolf.se till fler golfare. Men det jag sagt att titta närmare på egentligen min användning av nybörjarserien och vad jag tänker mig för framtiden. För vi har ju över 25 avsnitt nu, jag tror till och med det är 27 totalt med olika inriktningar. Djupdykt ännu lite mer när det gäller tips för er som nya golfare och för er som verkligen vill komma igång så bra som bara möjligt i sporten. Och det är också många av er som inte kanske är nybörjare men som har fått många bra tips ifrån serien, vilket jag också är en del av mitt mål. För många av oss kanske glömmer bort hur svårt det var från början och hur många bra tips man faktiskt fick även i starten på sin golfkarriär. Men bara för att det är slutet innebär det inte heller att det är slutet, utan jag hör jättegärna vad du som tittar och följer serien saknar eller vad du skulle vilja se mer av eller vad det nu är för kommande avsnitt av nybörjarserien 2.0. Det här är liksom inte punkt, stopp, slut, utan det är mer att från och med idag kommer det inte komma en video eller snarare två videos i veckan, utan det har varit 27 videos, en grym serie, och jag rekommenderar verkligen att gå tillbaka och titta på dina favoritavsnitt eller avsnitt som du känner att ja, men det där är inte riktigt min grej eller jag behöver känna mer på, och bara komma tillbaka och återuppleva lite grann. Men du saknar säkert vissa saker eller vissa saker du funderar över. Och golf går att göra extremt avancerat, det går också att göra väldigt detaljerat om vi skulle vilja göra det, men det finns ju också en gräns naturligtvis på allt det där, tycker jag. Alltså vi behöver inte göra det svårare än det behöver vara. Och jag vill avsluta den här serien med att lämna med ytterligare några tips. I torsdags kommer det ett avsnitt där vi pratar väldigt många enkla träningstips. Och nu vill jag egentligen bara ge dig några tips generellt för golf. Saker jag vet att jag får diskutera med många nya golfare och mycket annat. Nummer ett är ju att träna golf och att spela golf är två väldigt olika saker. Har du inte redan kommit ut på golfbanan och erfarit hur det är att spela golf, gör det. Upplev sporten, upplev det jag älskar och jag vet att många av mina tittare gör också. Alltså att stå på ranchen och slå bollar, även om det här också kan vara väldigt roligt, så är det ju väldigt långt ifrån golf, och, eller i alla fall ifrån att spela golf. Och det vet alla golfare om, oavsett om man är ny till sporten eller om man har varit med väldigt, väldigt länge. Att vara ute på banan hjälper dig ju också förstå och se vilka dina styrkor och dina svagheter är. Och det kommer ju alltid vara likadant oavsett hur länge du har spelat golf. Att spela där ute kommer direkt berätta för dig, du behöver träna på det här eller det här. Så ut och spela, ut och upplev. Det är det viktigaste tipset jag kan ge alla nya golfare. Men något som kan bli väldigt tydligt när du börjar spela lite mer är ju såklart också att oj vad mycket det finns att träna på. Och där vill jag inte skrämma upp det på något sätt, även om jag har 27 videos här, så är det faktiskt så att i början av vår golfkarriär har vi en extrem transfer ifrån olika slag. Det vill säga att tränar du på pitchslag så kommer du också hjälpa dina grundläggande principer i chipslag, fulla slag, drivar, alltså allt. När vi faktiskt rör en klubba i den tredimensionella rymden och får vänja oss vid känslan att kontrollera den här med våra armar, våra händer, vår kropp, så blir det också applicerbart på våra andra slag. Och det är någonting jag inte vill att du ska glömma bort i allt det här. Att oavsett vad du tränar på så kommer du få en framgång i alla delar. Framförallt i början av din golfkarriär. Så även om det kan kännas som en väldigt överväldigande process att se att okej, men ja, men jag ska träna här, det här, det här, det här, det här och det här. Och naturligtvis det här och det här också. Ja, men faktum är att det hjälper dig från steg till steg. Det innebär att oavsett vad du tränar på kommer vi få en transfer, och det tycker jag är alldeles fantastiskt. Och det sista tipset som kanske är viktigast av alltihop tillsammans med att du ska ut och spela överhuvudtaget. Och mitt sätt är helt enkelt tacka dig för att du har tittat på den här serien och varför du, att du följer MSBGolf.se och allt det här är kort och gott att glöm inte bort att ha roligt på golfbanan. Det här är ju en hobby för de flesta av oss, det här är ju en sport, det här är något som vi ska tycka är kul. Men alldeles för många golfare jag träffar eller hör ifrån
tycker inte att golfen är rolig när de väl är ute och spelar. Och jag säger så här att det kommer bero helt och hållet på vad du väljer att fokusera på. Vissa av er kommer behöva fokusera helt och hållet på resultatet för att ha kul, vilket är helt okej. Andra av er kanske inte ska fokusera på resultatet utan kanske fokusera på bara att ni får ut och röra på er, träffa polarna, sköna medspelare eller vad det nu är. Och det finns så mycket mer vi kan välja att fokusera på. Men golfen har redan massor av negativa golfare där ute som inte har kul när de är på golfbanan. Bli inte en av dem. Bli förälskad i sporten precis som jag är. Och hitta det som du tycker gör sporten rolig. Det är extremt nyttigt och någonting jag verkligen rekommenderar dig att ta med dig till framtiden. Så nybörjarserien 2.0 har nått ett litet slut i alla fall. Jag hör jättegärna vad du tycker och tänker om serien hittills. Om det är någonting du saknar. Berätta mer om det här under så ska vi se vad det blir för fler avsnitt kommande höst. Och vad som händer i framtiden. Så länge för tack så hemskt mycket för att du har tittat på nybörjarserien 2.0 i sin helhet. Att du följer mxbgolf.se. Och naturligtvis, tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen. Och kör då.